what's been on my mind. Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look. Tackar Tori. Ja. Tor och Jens ska åka. Går vi över Vindelälven i Ammarnäs. Sveriges nationalälv, den enda outbyggda älven. Som Tovs red för. Det ser otroligt fint ut tycker jag. Jätteklart. Det är lite myggigt och lite klättring här i början, men det ska väl gå bra. Sen hoppas jag att det blir lite mindre myggor. Vi har mygghattar och bra myggmedel så vi ska nog kunna freda oss. Välkommen! Vindelfjällens naturreservat. 560 000 hektar. Ett av de största skyddade områdena i Europa. Smullrar det lite mer här, Tori? Det här kan bli häftigt. Häng med! Wow! Det där var läckert. Den här ska vi ta en paus här. Jo. Vi sätter oss här uppe och kom. Halkar man i där så är det risk att man åker ner för att upp, det vill jag inte. Vi vill sätta oss här uppe. På höjden här med Ammarnäs nere här nedanför oss. Fantastiskt fin utsikt när man blickar ut över dalen. Sjön där borta och tittar ner på de små husen. Nu har vi gått över ett litet våtmarksområde, ett litet kärr här. Ja, system nästan och spränger. Ljungpiparen klagar på kärret och göken gal. Och solen är högst på himlen. Klockan är 9. Vi ska ha några kilometer till stugan här. Nu ska vi se där i krokarna var vi ska slå läge. Det blir rätt skönt. Lång dag. Ja men kolla. Här ligger Aigerstugan. Ja, vi har passerat Aigerstugan. Jag tar oss lite här till andra sidan dalen. Ett riktigt nice fältställe där. Här får det bli.
vaken. Är du boi? Ja. Nu är vi på marsch igen. Klockan hann faktiskt bli 11. Vi vrider lite på dygnet för att det är så fint på kvällarna. Och kvällarna kommer väldigt sent här eftersom solen inte går ner. Rent formellt gör den väl det i någon mening. Men inte vid midnatt utan snarare vid 2-tiden. Alltså. Den går ner bakom berget i alla fall. Nu ska vi vandra vidare mot Särvestugan när vi ska bo ikväll. Då är det först en del uppför. Vi ska passera ett pass här. Nu närmar vi oss toppen här på Utsa-Aigart passet. Oj, och vilken utsikt! Här kommer de snöiga topparna. Vackert! Ja. Det blåser väldigt mycket också. Om man kollar på gräset här. Det kommer låta lite... Det här har inget vindskydd, den här mikrofonen. Nu kommer vi inte igenom passet. Nu går vi över det som känns som en jättestor slätt. Det ser ut som att det är en platå som breder ut. Ska komma fram till ett pass snart och det är det passet som är den högsta punkten på Kunstleden söder om Kätka. Där finns det en rastskydd eller vindskydd. Där tänkte vi försöka käka lite lunch. Sen lunch blir det, men vi kom iväg så ganska sent. Har du fastnat? Ja, jag får ta en paus. Ryck inte loss att du sitter... Här var det lite parkour. Det är en magnifik utsikt som breder ut sig. Eller raststugan. Med torrdass och med fantastisk utsikt verkligen. Här var en mäktiga bergskedjor. Nu ska pappa laga lite mat. Det blir lite carbonara till Toborg och köttmen och potatis till mig. Till det. Nu ska vi över en spång. Wow. Så vi är här framme. Då är vi uppe alltså. Riktigt mäktiga berg här. Ja, den här dagen har vi gått mycket. Det var längsta vandringen då. Pappa, han tycker inte att det känns ens. Jag känner mjölksyra. Var inte mjölksyra eller? Nej. Nu går vi här genom en lite parklik nästan björkskog. Det är lite glest där och om man tror den Gode Grundstens bok så beror det på att träden blev angripna av larver 2 år i rad här, 77 och 78. Då dog rätt mycket träd och glesades den här skogen ut. Taggad på till käk och värme och en mjuk säng. Tora kämpar på jättebra idag. Slagit rekord. Sista stora bron är vi på väg mot nu. En bro. En bro, en bro, en bro. En bro. En bro. Bro, en bro, en bro. Särvetjokka. Häftigt vattenfall.
det kanske blir bättre att komma till stugan och ta kväll. Klockan är 8. Våra kompisar myggorna är tillbaka! Ja, ska vi gå till stugan då? Ja. 5:09 så på kvällen dyker till slut serverstugan upp mellan träden. Juhu! Har jobbat Tor? Ja. 2 mil har vi gått idag. Vi gör lite längre än tänkt eftersom ja just det, tåget var sent. Vi går upp. Kanske vi behöver gå. Vad har jobbat Tor? Det här fina rummet har vi fått. Ska vi bo i? Här ute finns gemensamma utrymmet här för 8 personer bara. Här sitter Tor som har blivit bjussad på saft av den vänliga stugvärden. Hur smakar det? Luktar gott. Fjärrutsikt, såklart. Därifrån kom vi. 3 bord. Väldigt coronaanpassat och säkert. 3 bord och så bra mellanrum emellan. Klockan 8:55. Nu ska vi brassa lite middag. Jättemumsig värna. Och pasta med pesto. Så. Vi ska käkar. ta upp. Nu ska vi gå ner till lagunen. Tänkte vi. Det är väl en 5 plusgrader. Nej, jag vet inte. Vi ska tvätta det viktiga. Hur ser lagunen ser ut då? Längre upp än vad jag trodde. Eller lite längre bort än vad jag trodde. Titta vad Tor. Det är sandbotten. Och en liten bänk man kan lägga sina grejer på. Är det en tandborste här? Nej, så måste det... Ja, jag tänker inte använda det nu. Mina kära vänner, började Bilbo reste sig. Hurra, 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 skrek gästerna gång på gång. Bilbo klev upp på en stol under det med lyktor behängda trädet. Han äskade tystnad med ena handen och den andra i bak. God morgon Tomboy. God morgon. Jag sovit gott? Ja. Jag tror inte så in i det. Ändå. Man har gått så långt och så sent. Ja, väldigt sköna sängar faktiskt. Lite lyxigt här på turen. Vi brukar ju inte bo i stugan, men när man gör en sån här rekordvandring som du är för Tor så kan man ju unna sig lite. Varannan dags lyx tänkte vi. Det är ju mysigt här. En strålande fin dag. Lite växlande mål, lite... Ja, det kändes soligt när vi var ute på morgonen och tittade till världen. Då ska vi vandra ner till Tärnastugan. Tärnsjöstugan. Och förbi lite grann. Bo där vid stranden i tanken. Klockan är 10:09. Igår kommer inte gå iväg för 11 idag. Ska vi försöka, jag tänkte komma iväg någon timme tidigare. Det blir lite bättre, lite längre förmiddagspass. Så kan vi komma fram lite tidigare. Jag ska gå lite betydligt kortare också. Även om vi börjar med en liten klättring. Men det är vi vana vid. Vi tar det steg för steg. Vi gör så. Nu håller vi på att packa ihop det sista för att vi ska ge oss av och börja vandra snart. Börjar vi börjat vandra. Då ska vi börja med en
En liten stigning här över berget eller fjället, eller kanske Sävetjokka. Innan vi sen, när vi kommer över det, ska vi väl se dalen bortåt Tärnsjön dit vi ska. Sen är det lite sankmarker, lite sjöar och lite annat. Det ska bli fint. Det är bra att komma över trädgränsen också. Det blåser lite idag så att det har inte alls varit så jobbigt med mygg. Nu vi planar ut här och vi ser vi mäktiga bergen igen. Det är några stortoppar där kanske. Eller så är inte det, men de är mäktiga i alla fall. Snöbetäckta, fina. Och vi ska väl bara över kammen här så i passet så har vi passerat passpunkten. Så börjar vi leta oss neråt igen. En skärgård här i sjön vi går förbi. Den första bron efter Sävetjokka. Nu ska vi göra lite lunch. Torket mat. Pasta med skinka och ost. Vad är det för språk? Norska. Morgon. Här blir gott. Kaffe på fjällvatten. Svårslaget. Nu går vi på kanten här av ett fjäll. Jorbatjokka. Lite kulligt. Kanske lite upp och ner. Grundsten kallar den här passagen för lite kullig och nästan pastoral. Det kanske ligger något i det. Vi har gått kanske 6,5 kilometer. Sträckan här är 14. Gått här längs bergssidan lite grann ner i sänkan och nu kommer vi fram här. Öppnar landskapet upp sig igen. Har du något snacks, chefen? Vill du ha något? Kanske en kexchoklad ändå. Ja. Man får rätta snacks när man är på fjällen. Ja. Så då har vi 4,5 kilometer kvar till Tärnsjöstugan. Nu ser vi skogen här nedanför oss. Vi kommer över ett krön. Det ska vara en ganska ordentlig nedstigning på slutet. Kanske var det här som var det pastorala sista kilometerna ner mot Tärnsjön. I en ljus, smålummig björkskog. Riktigt fint. Så länge man inte står stilla, för då kommer kamraterna mygg. Lite knott hade vi här också. Skåda Tärnsjön med Norra Stortoppen, ett all i bakgrunden. Japp. Där tror jag är Norra Stortoppen. Men jag har haft fel för. Du har haft väldigt fel. Inte väldigt kanske. Jo, med surfen i alla fall. Ja, just det. Vi har haft mer surf än vi trodde. Det är faktiskt mer mobiltäckning än vad vi har haft i med viss regelbundenhet. På toppar och åsar och sådär. Men det går att hålla kontakten. Har gått hittills. Nu kanske vi inte får den förrän mot hemma. Vi får se. Men du, nu drar vi ner till dalen. Tärnsjöstugan, 75 meter. Woho! Det ska vara kul att bada här, ser ni. Kul att bada. Vad är det nu? Vi ska bada. Ja, vi ska hitta en lägre plats först. Ja. Ja, nu går vi in här. Klockan är 10 minuter i 6. Startade, sa vi, 20 över 10. Så att, jättebra jobbat tror jag. Här ligger Tärnsjöstugan. Vi lämnar stugan och fortsätter längs stranden. Ja, ska försöka hitta en tätplats. Orkade vi inte länge. Vi hittade den här jättefina plätten. Det är lite fuktigt, men annars får vi sätta oss. Annars får vi bo i skogen en bit här. Kan vi hänga här på playan? Ja.
Ja. Hur känns det, Tori? Lite trött. Bra jobbat idag. Kör du pingis i naturen? Hur gör man pingis i naturen? Du har en liten sten som ska vara pingisbollen. Ja. Du tar en lite större sten som ska vara ditt ratt. Sen... Mycket bra! Très bien! Vi sitter här och chillar på stranden. Vi slappar och hänger. Vi slappar och hänger med låtar som svänger. Nej, vi har det riktigt chill faktiskt. Solen står ju fortfarande riktigt högt över himlen. Klockan är 9, tror jag. Nu har vi haft kasta macka-tävling. Jag vann såklart. Ja, du vann! Ja, okej, vi säger så. Och så har vi chillat lite, vi har käkat... Jag har pingisrack till dig. Okej, skit. Det blev mycket bättre än vi trodde när vi höll på att ätas upp här förut. Ja, vi har haft det jättemysigt. Ja, det har vi. Vi har haft det mysigt och vi har käkat och vi har kastat sten i vattnet. Min dåliga dag har blivit till en toppendag! Ja, härligt gubben. Vi har tävlat i macka och tävlat i att kasta 2 stenar så nära som Och möjligt. tävlat i längst hår. Och tävlat i att kasta sönder ett kastspö. Det vann jag. Just det. Ja, vad tråkigt. Kaffe. Gott. Fulare ställen har man ju ätit frukost på. Faktiskt. Och mindre mygg också. Det är viktigt att få ut så mycket O'boy som möjligt ur O'boy-koppen. Sluta nu måste vi diska när vi kommer iväg. Tok. Klockan är väl 9:30 på morgonen. Vi sov lite, vi behövde sova idag igen, det var en ganska tuff dag igår också. Vad fick du då? Samma som alltid, Nutella-macka. Är det bra? Vad gör vi? Vandringsmat? Det blir mosigt och så, men det är gott. Kommer du ta med det nästa gång eller kommer du, nu när du vet hur det blir, kommer du vilja ha något annat då? Kom med det. Kommer du vilja med den då? Okej. Alltså mjukbröd med Nutella i en burk. Inte det mest praktiska, men bra med energi. Och bra för motivationen. Tor har sagt att han ser fram emot frukosten varje dag. Jag har sett en sån här varm dag. Det känns som 25 grader. Hur känns det? Ja. Läget? Bra. Ser du smart? Smart. Smart. Och jag vet vart jag har min handduk. Om du inte har flyttat på den. Åh! Härligt! Här är stenstranden som Mäster Grundström säger kanske inbjuder till ett dopp. Det kan vi lova att göra idag. Det är att vi har fler gånger så vi kan doppa oss. Det var det. No.
Ja. Kallt! Härligt! Kallt! Hellre lite broms än mycket mygg, känner jag. Jag vet inte för att bromsa. Man blir helt blodig av fingrarna. Tänk på, särskilt om du ska barfota, att du borstar av sanden av fötterna innan du stoppar ner dem. Då hoppas vi att vi ska få se den här spännande arkipelagen som finns här i södra Tärnsjön. Som vi ska korsa med hjälp av 5 stycken broar. Här, mellan träden, dyker upp någonting. Och så ska det vara 5 sådana då, som ska ta oss ut till andra sidan. Tärnsjöbroarna. Nu sitter vi, svalkar fötterna vid broarna över den södra arkipelagen i Tärnsjön. Men vi ska käka lite mat här. Sen ska vi vandra över. Vi har ungefär, vad sa vi Tor? Hur många kilometer? 5. 5 kilometer härifrån. Det är någon kilometer över och sen är det 4 kilometer upp. Är det chill? Chill en gång till. 4, 3, 2, 1, 0! Carbonara o'clock! Öka takten sist. Och så rör om en gång innan. Det kan man. Tunt. Trist. Mil Outdoor. Made in Finland since 2001. Jag gillar Finland. Finland är kärva människor. Vad kikar du på? Ja, en and. Jag tror att det var en bergand, men den simmade bakom en sten. Kom och landade i sjön, men då simmade den bakom stenen. Vi kanske ser dem lite längre bort. Urberg. Lite nytt. Jag köpte ett lite så här, vad heter det? Mono. Ja. Enögskikare. Kan ha med i fickan. Kul grej. Nu har vi käkat lite lurre. Vi står här med bergen i bakgrunden, som ni ser. Och vi tänkte att det är dags att knata på lite snart. Första Tärnsjöbron. Det här känns ju tryggare. Tycker du? Den är byggd mot hav. Den är inte lätt. Bro nummer 4. 3 va? 3 menar jag. Är du redo för bro nummer 4? Golden fjällbron. Golden fjällbro. Äntligen får jag stå mina bilder. Ja. Härligt. Då lämnar vi den 5:e bron. Då ska vi klättra upp då ungefär 4 kilometer till Syterstugan som ligger på väg upp mot Storfjället. Eller ja, vid foten egentligen tror jag. Här den håller Klas Grundsten som en av de förstklassigaste fjällstugorna i längs Kungsleden, kanske hela fjällen. Jag kommer inte ihåg vad han skriver, men på fjällturboken så hyllas den i alla fall. Så här ser vi fram emot att komma upp och få bo, verkligen. Vi ska upp och sen ska vi gå längs med den här toppen. Men först upp till ovanför trädtopparna där. Det är kul. Ja, det var en riktig rejäl klättring upp här. Men inte minst eftersom det är varmt och vindstilla bland träden så myggorna åt upp och så fort försökte stanna. Men det var en väldigt fin utsikt utöver arkipelagen. Som det verkligen är. Ser broarna då? Jag ser en bro. Ja, en bro. Den kanske går så. Oj. Ska
Ska vi se på höjdsträckan här tror jag. Ja, nu tror inte jag vi har så mycket stigning kvar. Vi ska gå upp och gå kanske en liten till. Men sen ska vi bara gå längs med sluttningen bort till Cytterstugan. Det är knappt 2 kilometer kvar. Så, sluttaket. Jag har lagat carbonara och druckit ganska många glas med vatten. Morgontur. Morgon. Har du sovit gott? Ja. Bra säng? Bra stuga? Ja. Det är en strålande fin morgon. Nu håller pappa på att packa det sista. Vi ska kasta oss ut genom bergen. Ja. Och kan du sista här. Jag tänkte visa utsikten. Ja, då lämnar vi Cytterstugan och går mot Cytterskalet här. Upp mot bergen. Det är 22-23 grader ute, så riktigt varmt. En jättefin natt här. Skönt att få ta igen sig lite, komma bort från myggen. Ja, fast när vi kom upp här så var det riktigt mycket mygg. Så att, men annars var det fantastiskt fint på alla sätt och vis. Jag tror det är så man bär på höfterna. Ja, det är precis så där som tekniken ser ut. Har vi kämpat oss upp här för Skjul-Olsaxen heter den höjd här. Det var brant och det var varmt och det var myggigt. Men nu närmar vi oss Cytterskalet här. Nu blir det kargare, det uppskattar vi. Det kommer lite svalkande vindar. Vi hoppas att bromsar och mygg ska blåsa bort nu. Så blir vyerna lite mer arktiska, tuffa här också. Ser att det är kargt här. Nu ser vi toppen. Så ska vi in emellan här 800 meter höga bergssidan här. Kungsledens mest alpina passage står det i vår guidebok. Sitter vi och käkar lite lunch. Väntar på att lunchen ska laga sig själv. Det blir torkad mat idag. Sån här frystorkad. Det är gott. Det är nytt. Du ska ha en pasta carbonara. Det gillar du. Ja. Det är väldigt, väldigt varmt. Men fläktar lite fint här. Från Cytterskalet. Tror du där? Hemma 20. Cytterskalstugan 8. Tror du bor i 9. Tror du bor i snart? 10. Nu går vi in. Let's do this. Går vi in mellan bergen. Väg.
tränger vi djupare in i dalen här. Ligger det några mysiga stugor. Jag vet inte om de är öppna. Det finns en nödtelefonsymbol på kartan och leden går precis bredvid, men då står det renvaktarbostäder, så att vi går förbi och tittar i alla fall, för att leden går ju här, så att vad jag ska göra. Vad var det du sa? Nej, kan vi inte göra det här lite till? Här kan man förena nytta med nöje. Man dricker och tränar samtidigt. Man armhävningsdricker. Ja. En klunk. 2 klunkar. 3 klunkar. Har vi tagit oss igenom större delen av dalen nu, tror jag. Vi närmar oss vid skalstugan här. Ska vi ligga på andra runt hörnet här. Vi är i svängen i slutet av den dag som börjar. Klockan är 6:30. Ligger stugan. Nu har vi bestämt oss var vi ska slå läger. Sista natten på fjället. Vi har hittat en kanonfin plats. Det ser lite ut som Rivendell. Ja, det är det faktiskt. Vi ska ta oss över forsen där. Och sen... Och titta. Någonstans tror jag att det kan finnas något platt och fint en bit upp. Nu kör vi. Ja. Gå över, resa trött. tält, laga mat. Vi börjar med resa tältet. Ja! Bada. Jag är trött. Är du trött? Lite. Men jag försöker vara så pigg som möjligt. Jag tror jag är liksom på botten så att det är ett... Exakt, det är det jag ja, gör. så att det inte fastnar. Jättebra. Grymt killen, vad duktig du är. Boris makaronis! Så ni makaronis. Nu kan du försöka dra ner ännu mer. Så att det liksom bara är ett litet, bara sjuder lite grann. Ser det kokar rätt bra ändå. Boris makaronis är mycket bra! Ja, verkligen. Det ser jättemumsigt ut, boy. Boy. Vad är det du serverar ikväll? Pasta med pesto. Härligt. Hur smakar det, Tor? Jättegott. Härligt. Kan vara den bästa med pasta med pesto jag har ätit någonsin. Och kanske på det finaste stället faktiskt. Vid den södra sidan av toppen vi började på i morse. Nu är vi 1 mil från Hemavan. Vi badat. Japp. Imorgon ska vi, eller jag brukar säga, imorgon ska vi defilera in till Hemavan. Den som inte lagar maten får göra disken. Det är sin gammalt. Ja. Det blir ju väldigt lite disk när Tor lagar pasta med pesto. Jag bara tar det värsta. Det är lite spännande. Det gick så fort nu så jag hann inte med. Men
Nu här bakom oss gick solen på tick ner bakom berget. Jag tänkte att jag skulle ta en timelapse på det, men han inte få fram ett nytt batteri och fixa med stativ och sådär. Den bara pop, försvann. Jag märker att vi är en dal med ganska höga berg. Ja, vi såg gott här vid bergets fot. Fram tills dess att solen kom och råkade med oss, så att det blev varmt, så att vi höll ut till 28. Men nu har vi varit ner och svalkat oss lite i floden. Och nu ska vi fixa lite frukost. Sen ska vi rulla in till hemma, va? Då går vi all bananas. Då får han ta de sista brödresterna här och dippa dem i det som fanns kvar av Nutella. Dessutom hade vi smugglat med lite lördagsgodis i en påse här som dök upp. Det som är bra är att jag sitter vid en fin fars, men det som är dåligt är att Knott hoppar på mig nästan i all tiden, så det är inte så härligt. Lämnar ju inget annat än foton, tar inget annat än fotavtryck. Är du redo för den stora vandringsavslutningen? Ja. Då kör vi. Kommer vi in här mot STF Viterskalstugan. Där börjar väl formellt våran sista etapp. En mil ungefär ner till Hemavan. Tack! Så, vi sa hej i farten till stugvärden här, men nu är vi så inställda här på att trippa ner till Hemavan, så att även fast han vänligt nog erbjöd oss att komma in i butiken där som var öppen några minuter till, så står vi på. Här ligger Viterskalstugan. Och här börjar dalen så sakta öppna upp sig. Ska vi trippa ner för det här? Som sagt, vi följer Viterskalsbäcken. Ja, jag tror det. Ja, härligt. Vi ska följa den lättvandrat här. Vi har ganska högt över, känns det som, på dalsidan. Det är en lång dal här, så att jag ska väl så sakta skära av lite grann åt vänster i dalen, vad det nu blir väderstrecksmässigt. Framme ser vi bergen mot Norge, tror jag ska vara, Gränsbergen. Börjar torna upp sig. Hills are alive with the sound of music. Så vi kanske åkt vi är halvvägs ungefär. Från när vi började i morse. Oj. Halvvägs ungefär, det är jättebra jobbat. Nu ska vi kämpa oss upp för den där. Ja. Domedagsklippan. Domedagsklippan, ja. Ja, vi är insändande. Hur klarar vi det? Det var lite backigare än vad vi trodde faktiskt här. Men det kan inte vara många 100 meter eller någon kilometer innan vi kommer över pucken. Nu är det dags för en waffeltime! Nu öppnar det upp sig. Nu.
Vi var uppe på vad som måste vara sista högplatån. Eller ja, platån. Med fin utsikt mot dalen vid Hemavan. Det är en väg. Vi räddade. Första vägen på 7 dagar. Den är 7. Sen förra söndagen då. Och vi varit i väglös terräng. Det är lite häftigt. Det enda motordjur vi har hört. Några fiskebåtar på Tärnsjön och så ett gäng helikoptrar. Nu ska vi alltså ner till Hemavanbyn och ska vi bo i natt där ikväll. Lite lördagsmys och tvätta oss innan vi tvättar av oss i vandringsdammet. Innan vi tar oss hem imorgon. Här ligger Hemavan där nere. Våra drömmars mål. Vi har ju haft ett fantastiskt fint, som man skulle säga, i alla fall i alla andra sammanhang, sommarväder. Det är väl lite häftigt att ha det på fjället också, men det, jag menar, regn och rusk och storm har ju varit värre och åskväder och sådär, så att vi ska inte klaga för mycket. Men det är klart att den här värmen tillsammans med myggen och knotten, det är ju också lite av en utmaning. Och av de här ändå ganska tuffa dagsetapperna. Hej, bra kämpat! Hej! Stärket! Kungsleden slutade ju en bit där uppe. Så du har gått Kungsleden mellan Ammarnäs och Hemavan nu. Hur känns det? Känns som innan jag hade gått den. Eller bara att benen är lite mer. Ska vi bli torrfoder ikväll eller? Jättebra kämpat killar. Fantastiskt. Så. Det går nu bra att få ett sånt utrustning.